Diskriminering. Tjena Salman, läget? Du ser lite nere ut idag. Har det hänt något? Tja Marta, jo det är väl okej. Eller jag vet inte. Jag bara funderar rätt mycket på Anna. Ja, chefen. Vad har hon gjort nu då? Alltså det är svårt att sätta fingret på det, men jag känner att hon gör skillnad på mig och Leo. Det känns som att hon särbehandlar honom. Tror du? På vilket sätt menar du? Men kolla bara på det där nya projektet. Vi sökte båda två och jag har faktiskt mer erfarenhet än honom. Men hon gav det till Leo direkt. Och på mötena, när jag säger något så lyssnar hon knappt. Men när Leo säger exakt samma sak så är det en jättebra idé. Vet du vad? Nu när du säger det så har jag faktiskt märkt det också. Det är fan inte schysst. Jag har sett hur hon lutar sig mot Leo mer, men jag trodde bara det var för att de känner varandra sedan gammalt. Men det rättfärdigar ju ingenting. Precis, det känns så jävla trist. Man kämpar och sliter, men det känns som att man aldrig räcker till bara för att man inte är, att du vet, född här. Jag förstår verkligen att det känns tungt, Salman. Så ska det inte vara på en arbetsplats. Vi ska ju ha samma möjligheter allihop. Vad tycker du jag ska göra? Vet du vad? Jag tycker du ska boka ett enskilt möte med Anna. Ta upp det på ett snyggt sätt. Typ, jag vill gärna utvecklas mer. Vad krävs för att jag ska få förtroendet? Om du vill kan jag också prata med facket eller skyddsombudet bara för att höra vad de säger. Du ska inte behöva bära det här själv. Tack Marta. Det betyder jättemycket att du ser det också. Jag ska fundera på det. Självklart! Dagen efter bestämmer sig Salman för att prata med sin chef om det här. Han är lite stressad, men han är beslutsam och vill lösa problemet på sin arbetsplats. Nu lyssnar vi på samtalet mellan Anna och Salman. Kom in Salman, sätt dig. Du ville prata om något. Tack, Anna. Jo, jag har funderat en del på min roll här. Jag trivs jättebra, men det är en sak som jag har känt sista tiden som jag vill lyfta med dig. Okej, berätta. Jag lyssnar. Alltså, det handlar om det här nya projektet. Jag blev lite besviken när jag inte fick chansen. Och sen känns det ibland som att mina idéer på mötena inte riktigt tas på allvar. Men när Leo säger samma sak så får han mycket mer respons. Oj, okej. Det var tråkigt att höra att du känner så, Salman. Det har absolut inte varit min intention att få dig att känna dig utanför. Jag förstår det, men det blir en känsla av att det görs skillnad. Jag har ju erfarenheten, men det känns som att jag ständigt måste bevisa mig mer än de andra. Jag uppskattar verkligen att du är ärlig och säger det här till mig. Det är jätteviktigt. Om jag ska vara självkritisk så kanske jag och Leo har ett sätt att kommunicera som gör att det ser ut så. För att vi jobbat så länge. Men det ska inte gå ut över dig. Det är skönt att du förstår. Jag vill bara ha samma möjligheter att bidra. Jag fattar. Hörru, ska vi göra så här? Vi kollar på det där andra projektet som drar igång nästa månad. Jag vill att du tar ett större ansvar där. Och jag ska tänka extra mycket på hur jag leder mötena framöver. Är det en bra deal? Ja, det låter jättebra. Tack Anna. Det känns mycket bättre nu. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Tjena Salman, läget? Du ser lite nere ut idag. Har det hänt något? Tja Marta, jo det är väl okej. Eller jag vet inte. Jag bara funderar rätt mycket på Anna. Ja, chefen. Vad har hon gjort nu då? Alltså det är svårt att sätta fingret på det, men jag känner att hon gör skillnad på mig och Leo. Det känns som att hon särbehandlar honom. Tror du? På vilket sätt menar du? Men kolla bara på det där nya projektet. Vi sökte båda två och jag har faktiskt mer erfarenhet än honom. Men hon gav det till Leo direkt. Och på mötena, när jag säger något så lyssnar hon knappt. Men när Leo säger exakt samma sak så är det en jättebra idé. Vet du vad? Nu när du säger det så har jag faktiskt märkt det också. Det är fan inte schysst.
Jag har sett hur hon lutar sig mot Leo mer, men jag trodde bara det var för att de känner varandra sedan gammalt. Men det rättfärdigar ju ingenting. Precis. Det känns så jävla trist. Man kämpar och sliter, men det känns som att man aldrig räcker till bara för att man inte är, att du vet, född här. Jag förstår verkligen att det känns tungt, Salman. Så ska det inte vara på en arbetsplats. Vi ska ju ha samma möjligheter allihop. Vad tycker du jag ska göra? Vet du vad? Jag tycker du ska boka ett enskilt möte med Anna. Ta upp det på ett snyggt sätt. Typ, jag vill gärna utvecklas mer. Vad krävs för att jag ska få förtroendet? Om du vill kan jag också prata med facket eller skyddsombudet bara för att höra vad de säger. Du ska inte behöva bära det här själv. Tack, Marta. Det betyder jättemycket att du ser det också. Jag ska fundera på det. Självklart! Dagen efter bestämmer sig Salman för att prata med sin chef om det här. Han är lite stressad, men han är beslutsam och vill lösa problemet på sin arbetsplats. Nu lyssnar vi på samtalet mellan Anna och Salman. Kom in, Salman. Sätt dig. Du ville prata om något. Tack, Anna. Jo, jag har funderat en del på min roll här. Jag trivs jättebra, men det är en sak som jag har känt sista tiden som jag vill lyfta med dig. Okej, berätta. Jag lyssnar. Alltså, det handlar om det här nya projektet. Jag blev lite besviken när jag inte fick chansen. Och sen känns det ibland som att mina idéer på mötena inte riktigt tas på allvar. Men när Leo säger samma sak så får han mycket mer respons. Oj, okej. Det var tråkigt att höra att du känner så, Salman. Det har absolut inte varit min intention att få dig att känna dig utanför. Jag förstår det, men det blir en känsla av att det görs skillnad. Jag har ju erfarenheten, men det känns som att jag ständigt måste bevisa mig mer än de andra. Jag uppskattar verkligen att du är ärlig och säger det här till mig. Det är jätteviktigt. Om jag ska vara självkritisk så kanske jag och Leo har ett sätt att kommunicera som gör att det ser ut så. För att vi jobbat så länge. Men det ska inte gå ut över dig. Det är skönt att du förstår. Jag vill bara ha samma möjligheter att bidra. Jag fattar. Hörru, ska vi göra så här? Vi kollar på det där andra projektet som drar igång nästa månad. Jag vill att du tar ett större ansvar där. Och jag ska tänka extra mycket på hur jag leder mötena framöver. Är det en bra deal? Ja, det låter jättebra. Tack, Anna. Det känns mycket bättre nu. Innan ni lämnar oss idag vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen.